I den här uppgiften så ska visa den största lutningen som den här kurvan har. Och jag ska visa att lutningen är k. Så lutningen, då kan jag bestämma derivatan för den här funktionen. För den här kurvan, så då får jag y' lika med. Och den här funktionen då kan jag ta och skriva om. Det här är sen som parentes sinus kx i kvadrat adderat med b. Så jag har en yttre funktion som då har derivatan 2 parentes sin kx upphöjt till 1. Sedan har jag en inre funktion här, sinus kx, och sinus det har derivatan cos kx, och så sen har jag en inre funktion där också som har derivatan k. Och derivatan på b, den är ju 0. Så den här kan jag skriva om då, y' 2. Den här k:et kan jag flytta fram, k 2 multiplicerat med k. Sedan har jag parentes upphöjt till 1, det kan jag skriva utan parentes, så det blir sinus kx på det där sättet multiplicerat med cosinus kx på det där sättet. Och det här då, det här 2 sinus kx cos kx, det är detsamma som dubbla vinkeln för sinus. Så jag kan skriva om det här då som k, sätter jag fram längst fram då, så får jag k, och 2 sinus kx gånger cosinus kx, det är ju detsamma som sinus dubbla vinkeln 2 kx sådär. Sätter jag det inom parentes så blir det lite tydligare. En sinusfunktion har ju sitt största värde som är 1. Så det gör ju det att, jag ska sudda den, det här gör ju det att y' max blir detsamma som k, eftersom sin 2kx kan maximalt anta värdet 1. Så.